snabbt till en vänster etta. Perfekt. Bra, Viktor. Vänster 6 över krön 60. Höger 4 minus upp. Till vänster 6 över krön 150. Det är bra, Viktor, det här. Vänster 5, 120. Här alltså. Här är vänster 5, ja. Vänster 6 över krön 80. Vänster 5 över krön 150. Nej, 100. Vänster 5 minus 400. 5 minus. 5 minus här, ja. Litet krön förbi älgton 150. Sen får du höger 5 minus över krön 200. Du är här framme. Vänster 4 plus 100. Vänster 5 120. Vänster 6 över krön 50. Vänster 4 ner över krön halv lång 200. Så jättebra det här. Höger 6 över litet krön till höger 5 över litet krön 100. Höger 5 lång över krön 180. Sen får du vänster 1 i vägskäl 180. Här nere du vänster 1. Nu är du snabbt till den höger 3. Höger 50. Fast upp krön och höger 2 plus. Höger 2 plus här nu. Till vänster 6 ner över krön 40, vänster 4 plus 120. Vänster 4 plus upp. Höger 5 minus över krön. Och vänster 6, 50 mål. Ja. Höger 4 minus här nu. Ner till smal. Upp, sorry. Okay.
höger mot mål. Och höger till höger plus 9 är det något. Och höger till höger plus 9 är det något. 80. Bra, 80, stopp. Ja, jag tror det.